Därför har prinsessan Kate hållits gömd i över 2 månader, tuffa sanningen. Prinsessan Kate har hållits gömd från allmänheten i över 2 månader. Prinsessan Kate är det stora samtalsämnet i Storbritannien för tillfället. Inte för att hon tagit så stor plats i offentligheten på sistone, tvärtom. På juldagen var Kate, prins William och resten av prinsfamiljen på en traditionsenlig gudstjänst. Sedan dess har vi inte sett en skymt av 42-åringen. Det här är väldigt uppseendeväckande, eftersom Kate hör till med mest exponerade människorna i hela världen. Ändå har det gått över 2 månader sedan den senaste bilden på henne. De sociala medierna är fulla av spekulationer kring vad som har hänt med henne. De flesta teorierna tar avstamp i att Kate faktiskt var med om ett allvarligt medicinskt ingrepp i januari. Det brittiska hovet skickade ut ett pressmeddelande där man slog fast att trebarnsmamman skulle genomgå en omfattande magoperation. Mer detaljerade än så blev man inte, vilket ska ha varit ett resultat av en direkt önskan från Kate själv. När operationen var genomförd kom ett nytt uttalande. Operationen var lyckad, och hon förväntas ligga var på sjukhuset i 10-14 dagar innan hon återvänder hem för att fortsätta sitt tillfrisknande, skrev det brittiska hovet. Prinsessan Kate påstods ligga i koma, hovet dementerar. Den spanska journalisten Concha Calleja satte rejäl fart på ryktespridningen när hon förde vidare uppgifter som hon hävdade kom från någon i Kates närhet. Hennes liv är i fara. Läkarna var tvungna att fatta drastiska beslut på grund av komplikationerna som uppstod. Man beslutade sig för att försätta henne i koma, säger Concha. Tidningen Newsweek hörde av sig till hovet för att få deras kommentar och fick höra att uppgifterna var löjeväckande. Hovet har hela tiden hävdat att Kate mår bra och att hennes återhämtning efter operationen går som planerat. Så länge får vi vänta på att få se Kate igen. När William plötsligt lämnade återbud till grekiske kungen Konstantins minnestjänst började många genast misstänka att hans avhopp kunde kopplas till Kates hälsa. Men det dementerades snabbt av hovet. Sanningen är att det kommer att bli en tuff väntan fram tills vi ser Kate igen. Enligt tidningen People kommer Kate att stanna kvar i Adelaide Cottage, hennes och Williams gemensamma bostad, fram till slutet av mars. Det är bara vettigt att ta sin tid. Det är bra att hon föregår med gott exempel, för man får ju alltid höra att man ska börja jobba igen så snabbt som möjligt, vilket kan orsaka skador. Det är bra att vi alla får se henne bida sin tid, återhämta sig och sedan komma tillbaka, säger en källa till People.